I en intervju så använder man ju oftast två mikrofoner, en till varje person. Och vad som kan hända då är att varje person låter som att de pratar i varsitt öra, ungefär så här. How many job interviews have you had? Oh, that's difficult. Maybe 10 interviews in my life. 10. That's quite a few. Mm-hmm. And do you enjoy going to job interviews? Oh, I absolutely adore them. Och det kallas ju för stereoeffekt, att man kan höra att de sitter åtskilda. Men den här stereoeffekten blir lite väl mycket. Den blir lite väl stor och det hörs som att varje person sitter liksom i varsitt rum. Så det här kan man åtgärda på ett ganska enkelt sätt. Vi klickar här på pil ner, vi öppnar meny vid ljudet och delar stereo till mono. Då får vi två separata spår för varje. Och sen gör man helt enkelt så att den som hörs i höger öra, den panorerar man mot vänster. Ungefär 50% ett bra riktvärde. Och den som hörs i vänster öra panorerar man åt andra hållet, åt höger. Och sen kan vi ta och exportera det här som en ny wavefil, ett nytt ljud. Och jag har redan gjort det så att vi kan plocka in den filen har jag här. Och då ser det istället ut så här, om vi kan lyssna på det, så är då det här separerade stereoljudet lite mer sammanfört. Man hör att de är på varsin sida av inspelningen, men de befinner sig nu i alla fall i samma rum. How many job interviews have you had? Oh, that's difficult. Maybe 10 interviews in my life. 10. That's quite a few. Mm-hmm. And do you enjoy going to job interviews? Oh, I absolutely adore them.